3026 LR3025 vad säger den? Konstruera en tredjegradsfunktion y är lika med f av x som saknar extremvärden. Så kommer ni ihåg vad vi gjorde i 3124 eller 3123? I a där, då hade vi y är lika med 3x upphöjt till 3 plus 9x. Då när vi tog y prim på den så fick vi 9x upphöjt till 2. Adderat med 9. Och sen när vi gjorde med det lika med 0 då så fick vi en negativ värde på diskriminanten, vad säger heter det. Den är under roten ur tecken. Då har vi ingen reell lösning, så vi har ingen nollställe för y'. Så om vi kan göra en generellt här då, har vi a, x upphöjt till 3, adderat med b, multiplicerat med x. Så deklarar vi a här är större än 0 och b är större än 0. Eller a är mindre än 0 och sen b är mindre än 0. Så det måste gå så här. Antingen båda är positiv eller båda är negativ. Därför att om till exempel nu då y, det båda är positiv har vi konstaterat här nu då, är lika med till exempel negativ 3x upphöjt till 3, subtraherar med 9x. Så har jag y prim är lika med negativ 9x upphöjt till 2, subtraherar med 9. Så om jag sätter in till lika med tecken den här också, är lika med 0, då blir det också negativ under roten ur tecken. Så blir det ingen reella lösning. Mindre än 0 ska det vara där. Förlåt. Ja. Så det är jättemånga som ni kan använda här. Exempel. Okej. Det var A. Ska vi titta på B. B säger så här. Har två extremvärden. Så vi ska titta på Y är lika med. Tredje grad. AX upphöjt till 3. Plus bx plus c, x upphöjt till 2 plus cx plus d. Det var expanderad funktion av tredje grads funktion då. Så har vi y' på den här så har vi 3 ax upphöjt till 2. Addera med bx upphöjt till bx plus c. 2bx ska det vara plus c. Och det här är andra grads funktion, så om vi löser den här så länge att när ni får negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur p dividerat med 2 i kvadrat, så tar jag med q. Det betyder att om ni får bara positiv på den här, då har du två extrem värde. Det är redan här. Det är redan enkelt här. Jag kunde använda direkt den här. 3x upphöjt till 3 minus 9x. Det är redan okej. Därför att y prim på den är 9x upphöjt till 2 subtraherar med 9. Så om det är lika med 0 så får jag redan positiv och negativ 1 redan. Och ni kan väl tänka mer, så länge att ni hittar att det blir under den här roten ur blir det inte negativ. Då är det okej. Okay. Och 0 naturligtvis. Därför om ni får 0 då har ni bara 1. Precis. 0 och negativ får ni inte. Okej? Okay? Prova på det.